Men det lönade sig verkligen 20 inte. Tickets typ. 8 sek. Känn dig stressad. Oh. Jag bara stod stilla. You mad man. Jag vill se smokes från deras sida där. Och sen... Vad var det? Jag lagade en åt där. Jag blev jätterädd. Jag måste inte rinna. Smokar nu. Ja, jag dör för Rose, jag dör. Två döda spärr. Ja, jag dör också. Ta mitt kit och byt. Nej, jag tog sönder in. Nej, ditt kit... Jag ser ingen där, ser ingen där. Jag lägger till dig. Hur gör man? Vänta, TK på mig. Och så, det är en som kommer hålla klissigt. Snabbt. Mm. Byt kit och rösta. Bra. Ja. Nej, ännu nere. Långt ner vid röd. Jag har lagt sig för det var jättenär. Ja, du har lagt den lite åt helsike, men det är ändå okej. Okay. Jag vet inte, jag kommer... Jag vet inte om de smäller om jag smäller. Jag testar. Nej, det gjorde de inte. En är halvvägs, detta. Han är död. Bra. Går på den andra? Är han långt bak? Ja, koll. Jag går bara fram och tillbaka och kollar. Ni vet att det är också det roliga, ditt ammo-kit ligger här också. Vi har dubbla. Det är ju värt att börja så tidigt, det börjar. Ja. Det var två medikit. Var ni kul där borta eller? Om vi har. Du vågar dig fram då, Peter? Jag tänkte att jag skulle... Nej, nu... Går upp med två där, klissigt. Bra. Är de helt öppet, eller? Där nere. Röda. Vågar du fram nu då, Sätter? En död röda. Vad tråkigt det var. De kan komma spärr nu, så jag ligger ner. Ja. Det är långa nat nu, spärr. Jag vet inte varför. Jo, för att jag har två granater till. Här vill jag ta steg nere. Vart är du på ute om, Ros? Han är röda. Röd. Spärr nere. Nej, nu dog jag. De är röda. Nu kommer de upp, nu kommer de. Alltså, va? Jag lägger granat på honom, han kommer inte upp just nu. Jag kan spana på dig, Clissy. Chilla lite. En spär, ja. Han är död, en spär. Så sula in granaten, akta, akta, akta. Nej, jag dog i spärk. Ja, oh, nice. Längst ner igång. Död, ja. Stött spär. Spär? Ja, bra. Gå där, ja. Båda. I want them, Mike. I want that, båda. Kom här, spär. Oh, vad har jag skjutit? De är röda med två. Nej. Folk i steg i hiss, steg i hiss. De är ju röda nu då. Ja, här då, det ligger dubbla ammo kit här. Det är bara att plocka på. Det är lite medic om mig. Ja, nu är klissigt där själv. Hur går det då? Nej, är de nere eller är de i... nere i hiss va, han har fått spawn. Okej. De vill reviva, de är tre hissen också, de går ner nu. Hostile soldier spawn. Back dead. Nej! Kuken. Spawna in mig, Clissy. Okej. Ja, jag spawnade in deploy, jag ställer mig med... En igång. Nu kommer de, nu kommer de rätt fort. Långt ner igång. Vill du ha hjälp igång eller sånt? Ingen i spawn. Du kan jag hjälper dig igång. Ja, de börjar smoka här. En börjar... En är långt bak igång. En död spärr. Han fejkar bara, han fejkar bara. Och en till, två spärr. Två kommer komma spärr om cirka 5 sekunder. Inte en, de smakar underifrån. Nu går han upp i trappan, en kille. En långt ner igång. Träff på den nejden. Två spärr. Ja, det är nära. Oh, vad nära han var. Två, de kommer komma nu, de kommer komma två. In. Jag dog dem fast. De kommer via spärr, bara rakt ut mot oss. De går mot metro. Två nere. En är metro. Jag fick en. En är metro. Har de tagit över metro? Ja, han bara sprang rakt på. Ja, men ta över metro igen då.
Där va. Var det Lemonade där? Nej. Det kan vara inte som gömmer sig. Jag gömmer väl också. De sula granater är röda. Piss är de. Ja, visst är det. Två nere. Spär. En till. Död. Snyggt, Ros. Ja, jag går inte på rest på dig. Jag är för skadad ifall det var någon till. En är röda. Han fick en. Nej, inte. De är tre ner. De har ju vibat. Ja. Ja, jag dog. Jag backar. De kommer att de spär. De springer upp nu. Ja. De springer upp. En går runt hiss. Två går runt hiss. Så de kommer inte ha jättemånga spär. Ja, de kommer in direkt. Jag hade fan ingen C4 laddad. De planta. De är där en massa så resta sönder. Det är kört. Spånen går på här istället. Nej, jag dog. Spån. Spana deployment, spana deployment. Deployment spawn. Jag spånar bakom mig. Det här var inget bra. Jag kom inte in, de är rakt. En rakt på. Och en till två. En aggrad. En aggrad höger. En aggrad bakom, han är inte. Nej, fan! Rättades i banken. Jag dog. Nej, jag fick ut. Jag dog också. Vad dog du av granaten och så? Av eran på M-com. Ja, jag menar det. Ja, oh, shit. Ja, det där blir ju för att vi trollar för mycket med aggra. Ja, oh, vad jobbigt. Okej, vad jobbigt. Jo. Jag tror alla vet. Måste ha lite kul när vi spelar också. Fan, jag vet det. Fan, kolla statsen. Alltså, hade man med. Ja, vad har vi folk då? Jag kan stå i bussen. Ja, och sätta ut. Jag ska ställa mig ut till vänster, känns det som just nu. Jag är vänst, men jag kan kolla av honom. Ställ dig så. Jag har restat allt. Ja. Jag är med höger, nu kommer den. Ja, jag dog också. Kuk. Aj då. Nu springer de ut allihopa. Jo. Två pers förbi. De springer raka vägen ut på. Ja. En död. En i en bombhus. Och en lite snett till höger där. Jag, bara, ja, jag går upp i mitten på. Ah, det är jag här, Klittan. Nej, bussen. Jag är vid bussen. Men. Jag har ögon på han i bussen. Jag behöver ögon på han i bombhus. Är du med i sätta eller? Bussen är jättebra. Nej, jag kan inte. Buss död. Bra. Tänk på att han kan komma från ryggen också nu då. Fan, kommer den där. Nej, fan, jag dog från mitt bombhus, men jag. Vill jag kan ta honom? Död. Ja, det var han. Det är två då. Vi har trappsteg. Nej, jag kommer dö. Tre! Fick han. Fick två, och kom bara resta. Jag slänger upp granater. Långt har de kommit, tror jag. De har inte kommit därifrån än, tror jag. Jag lägger granater. Kan de gå runt långa vägen eller? Två nere. Det är högst upp igen, till höger. En av mitt lik, mitt lik. Han är kvar. Han restar, tror jag. Loppa ner. Nej! De är tre pers där jag dog. Jag dog han. De springer ut. Är vi alla döda eller? Nej, en är kvar upp också. De kommer in på bomb. Wow, jag började lära dem och skit. Jag fick en med en annan dödare. Så det är två på bomben, två inne på bomben. En hoppar ut. En hoppar ner på mig i basen. En är på bomben. Måste tyvärr rensa alla för att. Jag smokar. Det är för mig det sättet att du kan. Jag kan inte få honom. En är nere i mitten, han är död. En kan komma ut i ryggen höger. Ja, det är två stycken uppe mitt emot. Ja, uppe mitt emot där, ja. Försöka hålla dem här, pusha in nu då. En på bomb.
halva darten va? Halva OP. Två inne, två inne. Tre inne. Okej, salvia halva. Du har tre inne. Tre inne. Ja. Var det bara en mitt emot? Ja, de spanade om på han där inne i soffan. Nej, inte det. Nej, alla inne, alla inne. Fuck that. Det var en attack kvar i alla fall. Ja, de tjänar vi på att köra så.